Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik. Efter att drygt en fjärdedel av seriespelet avklarats i SHL så är det nu landslagsuppehåll. Då blir det både träning men även några lediga dagar för Färjestadspelarna. Och vi ska alldeles strax snacka med några i laget. Men innan det så fick vi faktiskt en pratstund med den förre lagkaptenen Magnus Nygren som var på besök i Löfbergs arena med sin familj. Magnus spelar numera i HC Davos i Schweiz. Fick möjligheten att åka hem några dagar och träffa familjen igen. De hade en ensam vecka här i Karlstad, så att då passade jag på att följa efter lite senare. Så att det passar bra att få lite distans till hockeyn och springa hit och kolla på en hockeyträning istället. Men Vera tycker att det är så pass kul att springa runt och leka i trapporna och sådär. Så att det passar bra idag. Träna hårt under sommaren, tillbaka till Davos, Schweiz då, för din andra säsong där. Vad tänker du om säsongen så här långt? Ja, vi har haft en riktig katastroföppning på säsongen måste jag säga. Vi har inte fått någonting med oss, allt ifrån det här det klassiska att man brukar gnälla på domaren, men det kommer ju också i och med när vinsterna kommer så känner man att allting börjar få komma med en domslut och kanske någon videobedömning och sådär. Just nu har vi allting emot oss. Nu avslutar vi med 2 segrar innan uppehållet här, så att jag hoppas det kan vara någonting att bygga vidare på. Annars har det varit riktigt tufft faktiskt för lagmässigt, och det är klart man blir drabbad personligen också om man ska vara riktigt ego och kolla på egen statistik och sådär. Det är svårt att få med sig något riktigt bra och man är absolut inte nöjd så länge laget går dåligt. Så att, vi hoppas på en mycket starkare, vad ska man säga, andra halvlek här, och så avslutar vi starkt i tredje. Det är väl i alla fall våra förhoppningar än så länge. Hur är det med press där nere och supportrar och sådär om du jämför med Karlstad? Ja, jag tänkte säga att jag inte förstår vad som står, men jag förstår ju faktiskt vad de skriver och tycker och tänker. Men de är på våran sida och de bidrar med det de kan. Men det är klart att de kräver resultat också. Jag menar, så har det alltid varit och ska vara också inom den här branschen. Så att oavsett var man spelar på hög nivå så ska det vara press och sådär. Men det som jag alltid har sagt, den största pressen kommer från mig själv. Jag har alltid en enorm vilja att vilja bidra ordentligt där ute. Så att jag är långt ifrån nöjd med vad vi i laget har presterat så här. Så att det är klart att press och fans har lite åsikter också, men som sagt det tillhör, och det är bara att försöka motbevisa och ge dem några segrar här så ska nog alla vara nöjda till slut. Livet i Schweiz då? Ja, jättebra. Nu är vi 3 svenskar i Davos. Anders Lindbäck, målvakten, och Anton Redin som vi känner till sedan Brynäs-tiden, och Vancouver och Anaheim nu senast där vi hämtade ifrån. Så att vi bor grannar alla 3, och Lindbäck-familjen har en dotter som är mer eller mindre samma ålder som våran, och de är ju redan bästa kompisar. Så att livet utanför är bättre än livet på isen om man säger så, men det är ju bara resultatbaserat. Jag har sett bilder där nere från mycket snö och så här, men det blir väl ingen skidåkning under säsong va? Ja, det är, om man har en helg ledig så kan man nog passa på att ta något lugnt åk, men när man är ledig så vill man oftast göra något annat. Va? Men visst, skidåkning är ett bra sätt att koppla av helt från hockeyn. Men det blir mycket familjetid också. Och det vill jag, missa så pass många timmar med lilla Vera. Och det är en häftig tid nu när de börjar gå och prata. Så att man vill gärna vara med så mycket man kan. Hur mycket följer du Färjestad BK då? Ja, alla matcher jag kan. Jag har ju förmånen att ha kanalerna där nere också. Så att, men jag följer dem. Det är klart jag gör det. Jag blev lite orolig här om dagen. Jag såg det att det var rykten att du skulle spela någon annanstans i SHL, en herravskille i en annat lag. Det tycker jag känns konstigt. Ja, men det blir inte alltid som man har tänkt sig den här branschen. Nu säger jag absolut inte att det är så det blir, men ibland passar det inte. Det kanske är så att när jag vill hem så kanske inte Färjestad plats. Så det kan vara så att det passar perfekt, så att vi får se. Vi trivs jättebra i Schweiz fortfarande, och enda ambitionen just nu är att försöka få rätt sida på det som händer nere, och det är allt mitt fokus vad det handlar om just nu också. Så att, agenten har man till för att jobba för ett framtida jobb, så han får sköta det, och min dialog med Färjestad är precis som den alltid har varit, och vi vet vart vi har varandra. Sen ska allting stämma också såklart. Finns det tankar på kanske att stanna nere i Schweiz också, för det är ju ändå bra kuvert och ett gott liv?
Ja, inte för den sakens skull, utan för att jag tycker att det är utvecklande att få en ännu större roll. Allting hamnar på något sätt oftast på utlänningarnas axlar, och man får dra ett stort lass, och det är tack vare oss vi vinner och det är på grund av oss vi förlorar. Lite så är det, i alla fall utåt sett. Sen är ju inte det hela sanningen givetvis, men jag tycker att det är drivande och det är utvecklande, och i Sverige så har vi så enormt mycket bra juniortränare, och det är det som är på gång nu i Schweiz, att de börjar komma i fatt lite grann. Men mycket handlar ju också om oss äldre i laget, att utveckla de yngre och sådär. Det tycker jag är ganska inspirerande att få vara med och se när de yngre tar större kliv och våga ta en större roll i laget också. Där kanske min roll kommer in lite grann, att det här har man ju inte riktigt i Sverige, utan här har vi ju så extremt många bra tränare, som jag sa, från alla åldrar i ung ålder. Så att ja, inte bara för kuvertet och livet utanför, utan det finns andra anledningar som jag absolut kan se mig själv något år till i Schweiz. Mm. Det är ju, vad jag förstår, så är det ju inte så himla mycket resor och sånt där, utan det är mycket, du kommer hem ofta. Ja, jag sover alla nätter i min egna säng, så att det är fantastiskt på det sättet. Man är ju van att sova borta. Jag menar, det är inga konstigheter att ta in någon natt på hotell och sådär. Så att den grejen, det är ju bara en ren plus i kanten att man alltid får komma hem och sova i egna sängen. Men vi har allt några resor från Davos upp i bergen som tar några timmar. Så man önskar att det var någon övernattning här och var. Det tar ganska hårt, och vi har överlägset sämst resor i ligan skulle jag säga. Så vi har väl en 5-6 timmar som längst, och det är väl ungefär vad Färjestad har också. Så att vi har ingen lyx på så sätt, har vi inte med resan. Adam Werner, vad säger du om den här höstsäsongen för din del så här långt? Nej, men personligen har det känts bra att komma in och spela lite matcher nu på slutet och få lite flow i det och kunna bygga vidare på bra saker, så det är klart det är lättare när man får spela några på rad. Det var väl egentligen bara om man trodde en match där, då kanske det var lite spännande, men sen spelar du in där det här, och nu känns det som att du är en erfaren SHL-målvakt. Jo, men debuten där kändes bra, och sen hemmadebuten var speciellt. Som jag har sagt, det är något jag drömt om i flera år, och det är klart det är speciellt, och det var spänt och nervöst, men det gick vägen också, så sen släppte jag lite de andra matcherna där som kommer, och så det var skönt. Mariestads kille då, flyttade hit ganska tidigt. Det är ju många mariestadare som har varit i Färjestad tidigare via juniorleden då. Jo, precis. Det ligger bra för Mariestad, det är rätt nära hem och sådär, så det är kul att det har varit många mariestadare här genom året. Och sen så upp till Björklöven då och fick något år där. Hockey är stor där. Jo, det är, jag lärde mig jättemycket där uppe, det, med intresset som är. Det är riktigt tufft när det gick dåligt där ett tag, och lika kul när det går bra. Så det, man lär sig hantera den pressen också. Vad tänker du om framtiden här nu då? Nej, men det ska bli kul nu, uppehåll här, träna på bra, och sen får vi några dagar ledigt och återhämta oss. Och sen är det på igen med tre matcher nästa vecka. Det känns som att du och Marcus Svensson är ett bra team. Jo, vi har grymt kul tillsammans och ger varandra energi varje dag, så det är jättekul att jobba med honom. Ja, Oskar Sten, nu har det släppt lite grann för dig. Ja, verkligen. Det är kul att jag har kommit in några mål och assist, så ja, det är skönt. Mm. Förra året så fick du inte mycket is, 5-6-7 minuter och sådär, men det här gänget med dig och Sättelund och Rydahl, ni lyfte ju killarna, de andra killarna här tidigt under säsongen. Ja, jag känner väl att vi bidrog med bra energi till laget. Sen hade vi en bra kemi tillsammans och lyckades väldigt bra i matcherna vi spelade tillsammans. Sen var det oturligt att Fabio blev skadad och Gurra avstängd, så det är väl lite synd, men det har gått bra ändå för mig, så det är skönt det med. Ja, din roll har blivit större och större här, och powerplay då och högerskytt, utmärkt. Ja, verkligen. Det är jättekul att jag har fått spela i fler spelformer än tidigare och få det förtroendet av tränarna, så jag är jättenöjd med det som är just nu med speltid och allting och förtroende. Vad ser du om framtiden här då, resten av säsongen? Jag vill väl bara fortsätta min utveckling och behålla platsen högt upp i laget och samtidigt vinna matcher med laget. Det är väl det som är det allra viktigaste i slutändan, och gå för SM-guldet. Det här att du fått vänta en stund på att få den här rollen, har varit bra kanske? Det är svårt att säga, men jag har fått kämpa väldigt hårt de tidigare säsongerna och fått
ja, kanske slita lite i motvind, men det är kanske som har gjort att jag blivit starkare nu och kommer ut lite bättre till den här säsongen och fått det att stämma. Ja, Sebastian Eriksson, vad säger du om den här säsongen så här långt? Alla vet väl hur starten var. Vann första, sen har det varit lite tyngre period, men nu tycker jag att vi har släppt på lite grann och börjat vinna matcher, så att det pikar väl uppåt och vi ska försöka hålla den vägen. Hur kom det så att ni var tvungna att gå ner i källaren först innan ni vände? Jag vet inte, jag hade haft svar på det så hade vi aldrig gått ner där, men jag menar, det är så ibland. Det hade väl en formsvacka där kanske, och att vi inte ville ge med sig lite grann och stötta vår väg, men vi jobbar oss ur det och som jag sa så har vi hittat en vinnande väg och ska bygga vidare på den. Mm. En del skador här och en stor roll har du laget nu. Vad tänker du? Det uppehållet kommer lägligt, får man säga, med tanke på alla skador. Så det var bra att vi får en vecka på oss här och bygga upp och få tillbaka så många som möjligt. Mm, sen så har ni ett uppehåll här då, och sen är det Rögle borta direkt. Vad tänker du där? Det är fullt fokus på tisdags match där. Vi bygger kropparna här nu och ska göra allt för att prestera så bra som möjligt där på tisdagen. Så vi bygger vidare på det. Yes, Virtanen, what do you say about the season so far? It's been better lately, like last 7-8 games. It's been better. It was a little bit tough start for us in those first 5 games, but lately it's been better. Why was it so tough in the start? I don't know, actually. I think we played good that first game against Hove, win that, and those like next 4 games, those were like one goal game. Like even I think we lose maybe 1-0 2 games, so one goal game, but that happens every year. Like there's coming some bad situations, but that's good. We handled it and now it's been better. And you are the point leader in Färjestad this season. Oh yeah, I saw that. Of course it's good. Like last 7-8 games, like I said, like we've been playing better with the team, so then I get points there, so that's good. What do you say about the rest of the season? I think we have a good team, like a little bit different than last year, and of course our goal is being top 4 and playing playoffs, so I think it's looking good. You had 20, 22, 23 minutes per game. Yeah, that's good. Like I like to be on ice when as much as possible, so that's only good thing. Ja, Johan Pennerborn, det har varit en speciell höst det här. Ja, inte samma start som fjolåret, utan resultatmässigt lite mindre poäng i kassakistan. Men spelmässigt så har vi tagit stora kliv. Det var ju tufft i början, men ni såg inte direkt oroliga ut. Ni visste att det fanns kapacitet i laget här, men det var lite jobbigt att få ut den ett tag. Ja, de förbättringsområden som vi hade sedan fjolåret har vi ju jobbat hårt med, och vi har sett i den underliggande statistiken att den har hela tiden pekat åt rätt håll. Så att vi har haft tålamod och gruppen har haft tålamod, så att all cred till killarna som har jobbat på. Mm. Svårt med målskyttet ett tag också, men det har också vänt. Ett tag så var det 4-5-6 mål varje match. Ja, det är väl alltså ibland så går det lite trolligt helt enkelt, men samma sak där. Vi har haft tålamod, vi har haft en tro på det vi gör hela tiden, och det har börjat lossna till slut, och nu står vi där vi står. Det är svårt att säga enskilda, det är klart enskilda spelare som har varit bättre, men hela laget fick ett lyft där när poängen har rullat in. Jag tror att medvetet eller omedvetet, jag vet inte, men någonstans när folk börjar utropa Färjestad egentligen, ja, SM-guldaspiranter och så, då omedvetet så tror jag att det läggs en viss belastning på axlarna, och det var nog en relief för gruppen som sådan när det väl börjar stämma mer i spelet och även man lyckas ta segrar. Ni börjar ju plocka poäng när ni kanske kunde ha haft mer poäng än vad ni egentligen har haft. Men ni har ju några riktiga bra perioder. Jag tänker första perioden borta mot Brynäs och den tredje perioden mot Växjö när ni plattar till dem riktigt. Ja, men vi har haft bra prestationer egentligen i alla matcher förutom, om jag ska dra mig till minnes då, Malmö borta i andra eller tredje matchen, och sen upp i Luleå tycker jag inte heller vi är riktigt där. Utan annars har prestationerna varit bra, men vi har inte riktigt fått med oss resultatet
exempelvis Mora borta gör en grym match. Frölunda hemma lika så, men ja, får med oss för lite poäng. Samma är det den här sista veckan vi gick in i när vi är nere i Växjö. Jag är också, som du var inne på, en jättebra match, men får inte med oss någon poäng. Vi har också en bra match ända till 59:e minuten hemma mot Skellefteå, men får inte med oss mer än en poäng. Men det där brukar jämna ut sig över en säsong, så att ja, vi jobbar på. Vi jobbar vidare. Uppehållet kommer ju ganska lägligt här, för ni har fått haft mycket skador. Skademässigt kan jag hålla med dig. När det gäller spelmässigt så håller jag inte med dig, utan där skulle vi kunna ha fortsatt spela ett tag, för vi har spelat bra ishockey. Även om vi inte vann mer än 4 poäng den här sista veckan, så prestationen är bra. Uppehållet här då, 8-10 dagar här. Vad lägger du öppet och hur lägger du öppet och vad trycker ni på? Vi trycker på lite ökad belastning träningsmässigt de här 3 dagarna, både fys och is. Sen tar vi några dagar helt off, vila både kroppar och knoppar. Och sen kommer vi sammanställa då hur våra siffror ligger till och presentera det för laget. Och sen jobba vidare med åtgärder där vi behöver åtgärda, förbättringar, det som redan är bra. Men det är ju ändå visa här den sista delen av det här. Ja, fram till nu då, att ni har ett bra bredd i laget, bredd på målvaktssidan, backsidan och forwardsidan. Vi har en bra bredd och vi har bra vetenskapliga siffror som vi kan vila oss emot. Sen får man ju aldrig slå sig till ro i den här branschen, utan det är ju, ja, den här veckan är jätteviktig att ligga rätt i träning och träna bra och sen förbereda sig och ställa om inför det som börjar efter uppehållet då. Nu är inte du läkare, men Marcus Svensson, Per Åslund bland annat, hur ser det ut där? Nej, jag är inte läkare. Marcus tränar för fullt. Per Åslund gör aktivitet idag, det är vad jag vet. Sen om de är redo för spel när vi startar om, det vet jag inte. Rögle då borta första matchen och ni var ju lite parallellt. De var hissade, ni var hissade. Ni började dåligt bägge två, men nu är de på gång och ni på gång. Kan bli en intressant match i Ängelholm. Ja, det tror jag definitivt, att det blir en fartfylld match. Jag tror de avslutar med 2 vinster innan uppehållet här. Och de har ett bra lag, de har ett bättre spel än vad de hade i fjol tycker jag. Så att vi kommer få tufft nere i Ängelholm, absolut. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racket Center, nu är inomhussäsongen igång. Elektra Lindblad, Skogalsfolkets hus, Jetpack och Byggakustik.